Hej allihopa, det är Irvi här på YouTube här igen. Där tänkte jag spela Wick. Det är som en liten skräckspel, men det är inte så läskigt tycker jag. Ingen blod i alla fall, ingen våldsam. Lite läskigt kan det bara vara för andra människor. Men jag tycker det är bara lite kan det skrämmas, men det är inte jätteläskigt. Men ja, då kör vi. Finding som man kan se här. Så kan man se vad man har tagit. Så ja. Så då kör vi, tycker jag. Det här kanske kommer bli en lite lång video, kanske får se hur mycket jag har plats till. Ibland kan det verkligen klämmas så. Midnight. Oh my goodness. Okej, nu kör vi. Okej, jag är här. Här är en dörr. Är det en lås eller? Ja, det ser jag att den, man kan inte öppna den i alla fall. Åh, en lampa. Wow. Coolt. Han håller fan den också. Så när man springer. Det är väldigt läskigt tycker jag nu. Det är så läskigt här. Okej. Vad ska vi göra ens här? Okej. Okej, jag hittar ingenting om vad ska vi göra. Okej, ja, nej. Vad är det här för något? Oj, vad gjorde jag? Oj, det är så läskigt. Nej. Jag trodde det är en knapp som inte jag ser som jag kan trycka på också. Inte bara äsk. Kanske finns en annan just på det här spelet. Jag förstår ingenting. Bara kommer av sig själv. Oj, jag hörde ett... Jäklar vad det här skrämde ihjäl mig. Det här skrämde ihjäl mitt hjärta. Alltså, det här skrämde jättemäng. Herregud vad läskigt det här var. Herregud. Nej! Jag har ingen lampa. Ja, då får jag ha den så eller? Snälla herregud, jag är jätterädd på det här spelet. Jag måste hitta. Oj! Vad var det där ljudet? Ja, jag såg ett ljus. Oj, jag behöver mer ljus. Jag behöver lampa, sån där. Vad det heter, tändare. Nej, det är inte tändare. Det är inte vad det heter. Man måste bara gå runt här och kolla. Där såg jag en lysande sak. Är det en hemlighet där eller? Nej! Var? Nej! Skoja med mig. Är det där? Don't look back, keep running, står det. Ja, det är väldigt svårt. Jag såg ju inte honom. Han var ju inte där. Det är det jag inte förstår. Vad ska man göra då? Man vet ju inte var man ska springa. Vilken håll. Men det är kul fortfarande att tycka det här spelet. Det var pojset som spelade det här spelet och då ville jag gärna testa det. Det såg väldigt kul ut. Midnight in the night. Okej, byr om. Måste fortfarande här. Har vi en ljus då? Oj. Bara att du eller fan, den bara brände inte i alla fall. Jag vågar inte springa, jag vet att han kommer bara komma rakt in i mig då. Åh, ett hus. Ett bränt hus.
Nej, snälla. Jag hittar något. Ingenting, ljusfall. En lampa bara. Men jag, den kanske tar slut. Nej, snälla, herregud. Snälla, lägg av. Jag kanske behöver den här sen. Så. Jag bara går ut. Jag såg ju en ljus. Men jag tror inte det är något. Vänta, vi får kolla. Åh! Min kamera ramlade bara. Alltså jag förstår inte hur jag hittar ingenting i den här saken. Jag vet att han kommer komma snart och skrämma mig igen mig nu. Jag kommer skrika. Håll för öronen snart. Oh! Exakt, nu var det jag. Oh, alltså min kamera ramlar. Blir rädd också, min kamera blir rädd också, ser jag. Herregud, ska jag lägga min kamera? Den står jättefint. Den står bra först, så ramlar den sen. Snälla, herregud, jag är jätterädd. Där hittade jag. Men det är fortfarande ljus. Jag förra gången hittade jag mycket papper. Jag hade tagit, nej inte den. Lägg den där. Så tar vi den. Bra. Jag såg det. Den här kameran kommer jag döda imorgon. Jag vet inte längre vad som man ska göra här. Nej! Nej! Spring! Han är där! Jag såg honom. Spring! Så. Jag hatar det här. Så. Stå där, du snäll. Lägg av. Bara så ni vet, i mina videos kommer jag försöka att inte svära lika mycket när, om jag blir rädd eller något. Alltså ibland kan jag säga jäklar om jag blir väldigt rädd. Men det är bara det jag kan inte stoppa att göra. Och ibland kan människor inte bara stoppa svära. Oh! Oh! Var är du, dumskalle? Sluta. Jag kan ta den. Så. Och det ramlar igen den här kameran. Så. Förlåt att det blir så dålig graf. Eller saker. Åh nej! Spring! Spring! Hjälp! Spring! Han är borta. Eller? Jag hör honom. Tror du inte att du kan gömma dig så? Jag hör dig. Jag hör dig, idiot. Oj, förlåt att jag sa det där ordet. Det var så läskigt. Lägg av och gör sån här ljud. Oh! Alltså herregud, såg du det där? Om det kanske gick för snabbt för er. Oh my god, det var en människa som gick förbi här. Han där. Han gick för... Oh! Nej. Lugna dig. Hejdå. Spring. Run for your life. Alltså jag har inte så mycket ljus i jag. Jag hittar ingenting här. Åh, en ljus! Äntligen! Vad gör jag? Okej. Nu har vi i alla fall den.
god, sluta vara som en grov jävel. Nej! Ja. Jag tror det här blir allt för den här videon. Inte för att jag är rädd eller något. Jag ska göra en annan video också nu. Det här börjar på nästa video. Så ja, alla människor, tack för att ni har kollat på den här videon. Och jag tycker ni ska ladda ner det här spelet. Men bara så ni vet, var beredda på att det är väldigt läskigt också. Jag tror det är 12 åldersgräns eller 10, 11, jag vet inte. Men det är inte våldsamt i alla fall. Kanske lite blod bara. Det var lite blod när man dör. Men i alla fall, tack för att ni har kollat på den här videon. Så ses vi i en annan video. Glöm inte att likea den och subscribe på channel. Och då får ni ha det väldigt kul.